Gyljens bruk ligger en halv mil norr om Överkalix kyrka. I början av 1800-talet drivs här en masugn som med stort besvär försörjs av häst- och rendragna transporter från gruvan i Malmberget. Till bruket hör omfattande så kallade privilegieskogar samt skog till nästan 30 hemman i Gällivare, Överkalix och Nederkalix i socknar. Järnbruket läggs ner i mitten av 1800-talet. Kanske gör de dryga transporterna att det är svårt att konkurrera med till exempel järn från Bergslagen. Gyljen är ändå värdefullt, främst genom det stora skogsinnehavet. Efterfrågan på träprodukter ökar snabbt i hela Europa, inte minst i England. Två unga göteborgare slår sig snart ner i Kalixdalen. De bildar firman von Betzen, Hummel och Company. Von Betzen drar sig så småningom tillbaka, men den energiske David Hummel blir kompanjon med Johan August Bergman, son till grosshandlaren Johan Bergman Olsson. Det blir ett partnerskap som kommer att vara i flera decennier. Det kommer att gå mycket bra för företaget. David Hummels släkt härstammar ursprungligen från den holländska släkten Hommel van Zijp, som invandrat till Sverige redan under 1600-talet. Namnet försvenskas och under 1700-talet bygger släkten upp en stor handels- och industriverksamhet på den svenska västkusten. Ja, David Hummel har jag förstått att han redan i unga år när han kom från Göteborg och hit upp, så han fick ju, han var ju redan som liten grabb, var han ju driftig, oerhört driftig den personen. Han började sälja ved till de rika i stan och tjäna pengar och gjorde sig ju, det skapade sig en stor självkänsla. Han var tidigt kreativ och insåg att det genererade en god framtid det här kanske. David Hummel kommer till Norrbotten år 1846. Inledningsvis för att hjälpa ett handelshus i Göteborg att reda ut några trassliga affärer. Det går bra. Han ser möjligheterna i Norrbotten och har snart startat en egen firma. Först själv och snart i partnerskap med Ludvig von Betzen, som också har sitt ursprung i Göteborg. Inledningsvis handlar man enbart med handsågade bräder och bjälkar. Han var inte den som drog sig för någonting, utan det han fick för sig, det genomförde han. För att vidga handelsrörelsen krävs kapital, bland annat för att bygga vattensågar. Hummel och Betzen vänder sig därför till den unge Johan August Bergman. Bakom honom finns också hans far, Johans Bergman Olsson, och hans stabila och aktade handelshus. Och det var en himla tur att han blev bekant med Johan August Bergman. För att här fanns det då möjlighet. Och Johan August var ju också naturligtvis en person som var driftig, men kanske en mera eftertänksam och försiktig person. Men ändå, kan vi säga, hade en kraft i sig att den hade förutsatt sig han också det skulle genomföras. Fadern är osäker inför sonens investeringsplaner och skriver till honom den 5 april 1850. Som jag före din avresta nämnde, hoppas jag du inte till något bolag förbinder dig på längre tid än 3 år. Sedan herrarna provat i 3 år kan det vara säkrare grund att bygga på för längre tid. Den 24 maj tillägger han om att risken att gå för snabbt fram med investeringar i Gyljen. Men herrarna tycks vara för mycket heta på gröten och låta ungdomsblodet koka över, och sådant duger ej. För att få råmaterial till trävarurörelsen har Gyljens bruk en nyckelposition för Kalixdalen, vilket Hummel uttrycker så att vi ej komma till något resultat i Kalix utan att äga Gyljen. Denna syn på affärsläget delas av övriga bolagsmän. Bergman Olsson är förläggare för företaget. Han är samtidigt mycket återhållsam. Han tycker att Hummel är alltför ivrig att expandera. Det är en skillnad i läggning som också skiljer Hummel ifrån Johan August Bergman. I början av 1850-talet köper den nya konstellationen stegvis upp Gyljenbolaget från de tidigare ägarna. De första åren präglas av en ständig brist på pengar. Gång på gång får Johan Bergman Olsson bidra för att rädda situationen. I ett tillfälle skriver han till sin son:
Du må icke tro att jag har någon bottenlös källa att taga penningar ut ur. Det finns många svårigheter de första åren. Driften av vattensågar är beroende av vattentillgången, som i sin tur beror av vädrets växlingar, temperatur och nederbörd. Ibland kan man inte fullgöra sina leveranser till parter på kontinenten på grund av den bristande vattentillgången. Firman försöker motverka problemet genom att anlägga nya dammar och kanaler, bland annat vid Yttermorjärv och vid Gyljön. Men man anar också de framtida möjligheterna och söker sig allt längre upp i dalgångarna. Efter en resa långt upp i Kalix älvdal skriver Hummel: "Nu har jag sett så stora vackra timmerskogar med vilka Björkfors sågskogar inte kunna mäta sig." Deras intresse går så långt upp som till Teurajärvi som ligger i Korpilommolosocken. Karlsborg har ett ypperligt läge vid Kalixälven. Från en fjärd intill går en bukt in i landet, väl skyddad för stormar. Där kan timret förvaras innan det transporteras för att dras upp på en uppdragningsbro till ett ångsågverk. Ursprungligen är platsen tänkt att användas som lastageplats, men snart diskuterar man att bygga en ångsåg. Det dröjer dock ytterligare ett decennium innan bygget av en ångsåg verkligen blir av i Karlsborg. Inledningsvis experimenterar man istället med en ångsåg i Yttermorjärv. Man inser snart att den nya ångsågen har betydligt högre kapacitet än den vattensåg som finns på platsen sedan tidigare. David Hummel, han var ju en sån person så han var inte så där direkt förtjust i ångmaskineriet. Han ville ju fortsätta med de här vattensågarna, för de var ju faktiskt billiga att köra. Det kostade ingenting att driva dem, så han tyckte att det gav ett större utrymme av vinst när man körde vattensågar. Under 1860-talet byggs det så två ångsågar på Karlsborg. Först byggs en liten såg som dock inte visar sig räcka på för en snabbt växande marknad. Därför beställs ytterligare en såg av Bolinders mekaniska verkstad på Kungsholmen i Stockholm. Johan August Bergman är nu bolagets man i Stockholm medan David Hummel har sin bas i Kalix. Vidare har man också beställt en ångbåt från Lindholmens varv i Göteborg. Båten får namnet Kalix och kan på sin uppresa till Kalix ta med de maskiner som beställts hos Bolinders. Samma båt återfinns idag 140 år senare med fast kajplats i den återanlagda Hammarbyhamnen som privat nöjesbåt under namnet Nella. Efter leverans visar sig sågen ha en del svagheter. Den 2 november 1870 skriver David Hummel till Johan August Bergman i Stockholm: "Cirkelsågarna skära snett och förstöra plankorna. Hela folkmassan får stå och vänta timtals för att cirkelsågarna måste omsättas och krökas på alla sätt. Ännu har icke sågats mer än 250 stockar på alla fyra ramarna på 12 timmar. Jag är högst ledsen och kan ej se vart det ska bära hän, då vi numera icke kunna såga och ha en stor mängd arbetare att avlöna varje dag." Trots svårigheterna är sågverket det modernaste i Norrbotten. Det blir en smärre sensation och en sevärdhet i bygden när allt är färdigt och fungerar tillfredsställande i skenet av världens nordligaste gasbelysning. Bolagsmännen har kommit överens om att inte bedrivande konkurrerande affärer vid sidan av. Han var så pass kapitalstark David Hummel att han inte alltid behövde fråga Johan August om att göra affärer. Även om de skrev under ett avtal om att de skulle stötta varandra och man skulle gå en gemensam väg och så vidare. För det blir ju ett hinder det här, att man försökte göra affärer lite åt varsitt håll och även skulle man vara kompanjoner. Så det kunde ju vara så att man konkurrerade nästan om affärerna med varann. De goda tiderna leder till att Bergman och Hummel startar ett gemensamt aktiebolag i vilket de driver stora delar av verksamheten. Så jag känner nog att David Hummel var en driftig person, men han behövde Johan August. Det var viktigt. Jag tror aldrig att med facit i hand att det hade varit lyckligt om David Hummel hade kört själv helt och hållet. Så han behövde ha den där bromsmekanismen som han då var.
Johan August Bergman. Lite grann en som sa, ställde knepiga frågor, men hörde, hur har du tänkt det här då? Exporten av trävirke från Norrland tiodubblas från 1850 till 1870 och går nu mot en högkonjunktur i början av 1870-talet. På 20 år från 1860 till 1880 ökar Norrlands andel av den svenska exporten från 15% till 40%. Per capita är exporten från Norrland 4 gånger större än från resten av Sverige, trots en befolkningsökning. Arbetarna strömmar nämligen upp från övriga delar av landet till sågverksnorrland. Befolkningen i Norrland ökar med 100 000 personer för varje decennium under perioden 1870-1900. Under ungefär samma period ökar befolkningen med 75% i Norrland. Motsvarande siffra för hela landet under samma period är 18%. Året 1874 går trävarupriserna upp till en lysande höjdpunkt. Företaget expanderar och investerar i flera andra älvdalar i Norrbotten. Däribland i Töre, Råneå och Lule älvdalar. Det var nog inte bara de som tyckte att det här gick bra. Europa skrek efter sågade trävaror plötsligen. Det fanns andra intressenter, och bland annat så fanns det några personer som var anställda hos Bergman och Hummel. Och det var Johannes Sällström. Och så var det Pia Svanberg och Kalle Bergbo. De ville bygga ett sågverk de också. Men det var bara Kalle och Pia som ville bygga sågverket. Och de var ju vanliga bönder i stort sett. Lite pengar hade de. Och Johannes Sällström, han fick uppdraget att vara förlagsman. Det vill säga, han fick låna pengar i Bergman och Hummel för att finansiera ett sågverk hos Pia Svanberg och Kalle Bergman. Och det som blev Båtskärsnäs AB. Senare mera. Så man kan säga att på det sättet så man var inte beredd på att det skulle dyka upp en konkurrent, men man fick en möjlighet nu att genom att ordna upp fram en egen finansiär i form av Johannes Sällström, som nu jobbade åt Bergman och Hummel. I och med detta så hade man ju ett finger med, lite kontroll över den nya konkurrenten. Så man hade insyn i bolaget. Värre konkurrens får Bergman och Hummel av det nya bolaget Kalix Ångsågs aktiebolag, som också gör entré på arenan ungefär samtidigt. Ja, Nyborgs sågverk, det var ju en spännande historia. När David Hummel fick reda på att Nyborg såg att det var på gång ett nytt sågverk, visste ju egentligen inte vad det var. Men de fick ju veta ryktesvägen att det var på gång ett nytt sågverk, en ny konkurrent. Och man satt ju där med väldiga... Man hade ju nyss varit med om att det startades ett sågverk i Båtskärsnäs, och då ville man ju faktiskt inte ha ett som man inte hade kontroll över. Nu lyckas man ju få kontroll genom ett visst delägarskap i Båtskärsnäs. Men i Nyborg så det var helt utanför. Och man visste inte vem som skulle finansiera. Däremot så fick David Hummel veta att det var en man som sprang runt i längs Älvdalen och köpte skog. Och han hade enligt ryktet dragit upp flera tiotusentals riksdaler ur sina fickor för att köpa skog. Och han skriver då till Johan August och berättar om det fasansfulla ryktet. Och säger att vad ska vi göra åt det här? Och de konfererar med varann brevledes. Och då kommer de underfund med att de måste ju sätta igång själv och köpa virke. Så de har sina skogsuppköpare, och de ger honom kontanta medel att bara fara runt och erbjuda virke, pengar för skogarna. Men det hör till saken att de som springer och köper virke här, konkurrenterna här, de här nya främlingarna, de har egentligen landshövdingens goda minne.
För han är intresserad av att det blir en konkurrent till Bergman och Hubbe i Kalix Elda. Så att de har lite trump på hand här. Landshövdingen vill ju alltså att de ska få en konkurrent till här. När David Hummel sen inser att de hinner inte med att köpa virke, skogar, då är de så full i sjutton så då köper de upp dikarna där man behövde ha lagringsplatser för att kunna frakta ner virke längs älvdalen. Med påföljd att det nya bolaget kunde inte lägga virke någonstans och förvara det. Och det är man innan tvungen att ha älvsjöar som man kan förvara virke i och ligga stilla. De var tvungna alltså att släppa sitt virke rakt ner i älven och det var bara att forsa iväg hela vägen till kusten. De kunde inte lagra någonstans. Det var ena biten. Det andra var ju att de började betala väldiga summor för virket. Och det nya bolaget Nyborg, det var ju egentligen ett slags kooperativ. Bönderna, drygt 33 bönder var som tecknade sig för det här aktiebolaget. De var inte sitt eget bolag troget. Det var ju syftet med det nya bolaget, det var ju att de skulle få leverera virke från egen skog till den nya sågen och få mer betalt för virket. Men nu betalar Bergman och Hummel ännu mer, 3 och 4 gånger mer. Och då smygsålde man virke. Man åkte med häst och släde i nattmörkret över till Karlsborg och sålde virket till Bergman och Hummel. Fast man egentligen skulle ha kört det till det egna bolaget på Nyborg. Så man band ris åt egen rygg. Man var inte trogen med egna sågverk. Ortens största sågverk, det var 6 ramar på det, så det var ett gigantiskt sågverk. Och det tog bara fram till 1877, alltså 3 år, så var Nyborgs sågverk i konkurs och övertogs av Bergman och Hummel. Och då var Johan August Bergman och David Hummel de största sågverksägarna i hela Kalix älvdal. Nu är vi på den plats där vi hade det gamla sågverket, hade sitt centrum. I den riktningen så ligger sågverket, jag ska visa då. Men här nere var den så kallade kolkajen, det är kolkajen där. Och det var en kolhamn. Hit fraktade man då det träkol man brände ute på Mattholmen, ungefär 1 kilometer i den riktningen. Och exporterade träkolet. För övrigt så var det här var det ju under sågverkstiden, så var ju det här virkesintaget till sågen i den här viken. Råkade ut för ett litet problem mitt i eländet här. Och det var det här kriget mellan Frankrike och Tyskland. När prinsen av Hohenzollern erbjöds att bli monark och gifta sig med en Isabella ett år. Och det blev krig däremellan. Och i den kontroversen så förlorade Bergman och Hummel väldigt mycket pengar. Man försökte åka ner. John August åkte till Frankrike och försökte lösa problemet här. Men fransmännen förlorade ju kriget här. Och anföll Tyskland. Som hade anfallit Tyskland. Och de fick böta 5 miljarder franc. På den tiden det oerhörda pengar. Så, och då frös den franska staten alla utlandsbetalningar. Och Frankrike var en stor handelspartner för Bergman och Hummel. Och det berättas hur Johan August Bergman försökte med alla möjliga medel. Han tog med sig till och med familjen till Frankrike för att försöka lösa de här svårigheterna när det frös in i pengar. Men hur det än var så lyckas man svälja det här beska medicinen. Och så sa man det att okej, vi börjar om från början. För det gick så bra i alla fall att man, den där svackan
ekonomiska kan vi säga, påfrestningen, den kunde man täcka över med den framgång som de ändå hade under hela 1870-talet. Så att det var väl egentligen både framgång och kris under 1870-talet. Det var det. Bolagets ambition att förvärva skog innebär i praktiken att många hemmansägare och nybyggare förmås sälja mark eller skog på rot mot låg ersättning. Ovana som de är vid affärer blir nu tidigare markägare, arrendatorer eller skogsarbetare på det som tidigare varit deras egen mark. En del slutar i personliga tragedier. Till skillnad från sin far måste Johan August Bergman hela tiden samsas med sin kompanjon. En relation som med tiden blir allt mer ansträngd. Deras gemensamma firma Bergman Hummel upplöses 1884, samtidigt som man behåller aktierna i det gemensamma aktiebolaget. David Hummel inleder ett samarbete med andra industrimän, bland annat en begynnande verksamhet i Gällivare. David Hummel drar sig också delvis tillbaka från sitt aktiva arbete och flyttar dessutom till Stockholm. Johan August Bergman känner allt mer av sjukdomar men engagerar sig också mycket för sina egendomar Björkfors och Grytnäs i Kalix. Han bidrar också mycket till social verksamhet i Kalix. Johan August Bergman avlider som en mycket förmögen man år 1889. Hans båda söner John August Junior och Manne Bergman övertar och försöker driva verksamheten vidare. Det var William Olsson som kom hit. Han var ju en ska vi säga en vilde som dök upp här på arenan och hade fantastiska idéer och lyxsökare kanske man ska säga. Och de har ju funnits under 1900-talets senare del också här i Norrland. Många lyxsökare. Men han var nog kanske en av de första som kom hit på samma sätt. Uppträdde då lite världsvant och gjort affärer överallt i hela Sverige. Och han hade ju också tankar på att skapa ett slags typ likställt med Bergslagen. En stor koloss, ett stort företag inom sågverksrörelsen. Och han ville sammanföra då alla trävaruindustrier i längs Norrbottens kust till ett enda företag genom sammanslagningar. Så han skapade det här, hans tankar var det här nordiska trävaror. Det var inte för roligt, det hette nordiska trävaror. Det skulle omfatta hela Norden. Och de som försörjde honom med kapital, det var ju engelsmän, engelska banker. Och han hade en bror också som var likadan. Så de två kamperade ihop här och lyckades smida de här planerna och förankra dem hos de här etablerade sågverksägarna som Bergman och Hummel och många andra i Luleå. Och de bröderna Bergman som skulle ta över det här Bergman och Hummel och driva det vidare. Ja, de fick det här tipset av William Olsson. Och oerfarna som de var i industrisammanhang vill jag nog påstå. Så svarade de det här idén om att bilda ett nytt bolag. Och trodde naturligtvis på det, för han var väl övertygande, kan jag tänka mig. Och det innebar ju att de satsade faktiskt sitt aktiekapital, sin förmögenhet satsade. Hela Bergman och Hummels aktieportfölj övergick ju plötsligen då till att bli en insats i det nya bolaget Nordiska Trävaror. Då levde Bergman och Hummel kvar i en tynande tillvaro, men det upphörde successivt då. Plötsligen så hade de inga pengar annat än i Nordiska Trävaror. Och med påföljd att när Nordiska Trävaror visar sig vara överkapitaliserat, det vill säga man producerade ingenting, det var bara man sysslade med bankaffärer i stort sett. Och det innebar att plötsligen i början på 1900-talet, 1901-2, så man förlorade alla sitt värdet av sina
aktier, de sjönk till nästan noll. Så man fick ju rea ut egendomar för att få några pengar åt sin egen familj. Det var så det gick till när man förlorade alltihop. Så Bergman och Hummel, det lades ju ner. Man förde över alla pengar till det nya bolaget. Och nu var de plötsligt borta. Så är vi den sågplats, precis där sågverket en gång har legat. Och den här sågen var ju tänkt att läggas ner år 1900. Det var tanken. Och den nya ägaren till Nordiska Trävaru här som bildades, William Olsson, han ville ju inte ha kvar det här sågverket. Det var han inte intresserad av. Men han råkade ut för en sak, och det var det att Karlsborgs sågverk, det brann dagen före julafton år 1900. Och då var han tvungen att köra det här sågverket ett år till, fram till den nya. Det var byggt upp en ny såg på Karlsborg. Sen därefter, då la man definitivt ner det. Då stannade de här maskinerna. Och byggnaden raserades ju vartefter. Och det som återstår idag, det är ju de här fundamenterna som finns i min bakgrund. Ja, stenblock. Och det var ju det enda som har levat kvar under någon längre tid efter det här. Det är ju de arbetarkaserner och övriga utrustningar som har funnits här. Det som finns, och vi ska titta lite längre fram, det är de gamla spinkajerna som återstår av, som rester av det gamla sågverket. Ja, nu står vi på den plats där den brädgården låg en gång. Och här vid kanten så körde man ut det sågspån som blev. Och det ser man här på marken här jag står. Och man la även upp det bake som man kantade bort från virket. Och det här är virke som har legat över 100 år, och det är tämligen vitt. I sitt brott när man knäcker av det. Så nu, det här är det som finns kvar av den gamla sågverket. Det kanske är det enda sågverk som har så mycket kvar från sin storhetstid. Johan August är del av ett klassamhälle. Och efter hans död inträder snart en ny tid där arbetarna även med egen röst börjar begära att få ta del av en ökande kaka. Samtidigt måste man också minnas betydelsen hos enskilda industrimän som Johan August Bergman, hans kompanjon David Hummel eller kanske deras konkurrenter Bergbom, Svanberg och Sällström. Alla ska liksom genom det här, den här vilda perioden när hänsynslösheten kan dominera på vissa platser och så vidare. Mm. Och jag kommer ihåg Dixon, han berättade ju om hur han såg på en vanlig arbetare i sina sågverk nere i Bagbyrde. Mm. Han sa det att om de är utslitna så byter man bara ut dem. Det är lite knepigt också att försöka i dagens läge berätta om det här på ett sådant sätt så att man känner att det har någon betydelse för det samhälle som är idag. Och jag tycker naturligtvis att det här finns mycket att hämta, även fast det finns ett modernt industrisamhälle, så finns det mycket att lära utav det här. Framförallt den kreativa människan, hur den såg ut, att det är ingen skillnad då som nu. Det krävs alltså att man är driftig och är kreativ för att lyckas. Jag som har studerat arbetarhistoria, där får man ju en enögd bild av den här industrisamhällets framväxt. Att de träpatronerna var rika pampar som skodde sig på en fattig befolkning. Men det som har varit spännande, det har varit den tidigare utvecklingen, det som skedde fram till 1900. Till sekelskiftet, när under hela storhetstiden för familjen Bergman och framväxten av Bergbom Svanberg i Båtskärsnäs. De två i träindustrin har ju varit alldeles oerhört avgörande för ett sånt samhälle som Kalix utveckling. På alla punkter. Så när man berättar det här för folk i gemen, så jag håller föredrag i skolorna, och då blir det en aha-upplevelse för många att,
att herregud också, har det sett ut så här? Det visste de inte om på något sätt. Så det har, jag tror att det finns en, ska vi säga, en historiefattigdom på lokalt plan. Däremot vet de kanske mer om det stora Sverige och kungariket Sverige. Men det som har varit livsavgörande för kommunen och folket med fötterna på marken, så är det ju det lokala industrisamhällets utveckling.